Skrivs det egentligen några nya hits idag? Eller är alla nya låtar bara bleka kopior av redan forna skrivna mästerverk? För att ta reda på svaren till dessa frågor har jag bjudit in veckans panel bestående av den välrenommerade producenten och låtskrivaren Jolly Roger. Välkommen också diplomaten Thomas Pelmén och allas vår panelhöna Claire Wickholm. Så vad säger ni nu? Skrevs det bättre låtar förr? Nej, kan man inte säga. Jag tycker det skrivs bra låtar idag. Jag menar, jag har ju skrivit en hel räcka världshits åt Britney, Westlife, Atomic Kitten. Jag menar, jag och mina kollegor, vi formligen sprutar ju ut låtar som verkar gå hem i stugan i alla fall. Ja, det tycker inte jag. Jag har inte hört en enda av dina låtar. Ja, men det är ju dubbelt, jag menar. Å ena sidan så gör du ju populär kommersiell musik, men å andra sidan så var ju frågan mera alltså om låten håller i längden, kan man säga. Ja, men är det inte så att man förr skrev fler evergreens, det vill säga låtar som man fortfarande går omkring och nynnar på? Nej, vadå? Det är ju många som går och nynnar på Britney. Ja, Britney hit och Britney dit. Du pratar bara om dina kommersiella låtar. Tänker du inte på annat än pengar? Jag har inte sagt någonting om pengar. Ja, det är ju både och, kan man säga. Vi har ju inte pratat här om kommersiella låtar och det är ju pengar. Men å andra sidan så var ju alltså frågan lite mer om låtarna håller över längre tid, så att säga. Ja, ja, och nu är frågan också då... Hur är det egentligen? Du är så där som bara pratar och tänker på pengar. Vad ska jag köpa för stereoanläggning? Jag ska köpa bilar och hus och villa och mat och allt vad det nu kan vara. Men ändå så producerar du bara skit. Ja, det tycker du, ja. Men det beror på vad man gillar. Du gillar väl bara gammal billigt rödtjud förstås. Ja, det beror ju på hur man ser det. Men allting är ju inte svart eller vitt. Alltså, du kanske gillar gammalt röven i för sig. Men å andra sidan så betyder det ju inte det att Jollys låtar här är dåliga på något sätt. Bra. Vet du vilka du lurar med din kommersiella gagamoja? Det är små, oskyldiga barn som går med sin veckopeng. Köp! Ska jag köpa Britney? Ska jag köpa Britney? Det är vad du gör! Men du är ju inte klok, människa! Ja, det är ju dubbelt, kan man säga. Jag menar, på ett sätt så är det ju mest ungdomar och barn faktiskt som går och köper brittisk musik. Men å andra sidan så måste man ju säga att du verkar lite konstig här nu, Claire. Ja, alltså inte konstig så, utan mer ovanlig, så att säga. Jävla folkpartist! Och du ser ut som en gammal julgran. Man borde släckt ut 20 där klut! Men... Och vem bryr sig om vad en gammal kommunistkärring tycker, ja, förresten? Nu får vi nog sansa ner oss lite grann. Det kan ju hända att du i och för sig är kommunist här, Claire, och du i ärlighetens namn ser ju lite schaskig ut och så. Ja, och men du är världens veligaste människa. Sådana som du borde inte få barn! Ja, precis! Ja, nu kan jag inte få barn. Det är något fel här nere, men... Det är något fel här, men... Ja, det kan ju inte hända, men det är faktiskt sånt här... Du är dubbelt... Tack för veckans panel då. Vi återkommer strax med fler inslag.